BMW M6 versus some kind of Evo. Now we're gonna eat some rice. From 50 kilometers per hour and still wet. We have M dynamic mode on. Håller på att göra fuling, varför kommer den inte upp? Hoppå, nu kommer den här. Jag kommer vara beredd här nu. Bra. Yes, we gonna take them. Stilastadiet kan vi köra också för jävla grad. Jag var lite orolig där i början. Låt henne vara för lite så här. Så här. Håll henne bredvid. Ja. Vänta. Nu!